소리 끼는 거 불러서 하나 불러 이제 불러서 하나 放着。 네. Bingo!
Buuuuus. Sista, kyk. No. Go ahead. Go ahead. Leak it. I'll go put that down. Look at it. Is that an open fire? Oh, good. Oh. That's good. Here.
접어드리겠 소리야. 샷 으쌰 다 세도사 Moonshine. I just found out. Okay, big. Och bakhuvud i väggen, av misstag. Så luta mig bakåt. Luta mig bakåt så.
Så er jeg bak hele veggen. Knokk. Kolla, ser du på Google för en lista här? Man ska ha en lista av vad man ska använda alla växterna här till. Ärmefärd. Olika djur, delar och grejer. In the party here. Så har jag fått in. Så jag har stick för lastgjul. God morgon! God morgon! God morgon! Var du uppe sen 7 i morse? Är du hälsok? Lost you record. Det är också någonstans här, jag vet inte. I närheten här. Ligger här, här i närheten.
Llegará. Scott, oye, llegar. Qué babura. Cuidado. Vou botar. Primeira postura ali. E primeira por Ruben. Não, que me swing agora. Guten Abend. Fan, goodbye.
Skjut gubbar. Skjut gubbar. Fan vad man skjuter gubbar. Du skjuts förbannat. Ja, det är svaga gubbar gubbar. Stil. Äntligen mission blast. Fan vad man krånglar med det här. Jag vet inte mest. Fick ju daily challenge. Okay. Oh. Minast. Jag brukar. Nej. Race. Rockstar i vård eller någonting. En levig jävel. Låt gå bara. Klart. Håll igång. Håll igång. Länge sedan. Fint. Keep me. Yeah.
Lanza a final. ¡Pedulo! ¡Pedulo roto! Wow, stop it! This is on the waypoint. Waypoint. I'm ready now. I'm ready now. Sempre PSFM också. Får du vägen? Ja. Lång tid. Kortare väg till Blackwater. Fuck.
Ja, det är bra. Spännande. Spännande på halv då. Spännande på någonting. Spännande på det. Duktig att springa på något. Ska vi veta vad jag har idag? Finns ingen... Finns ingen, vet du. Finns ingen... Jag är djur också. Fast jag väl... Så var det där. Där är det. Där. Tre till Blackwater, sex till den. Så vill jag åka till den. Massor av pengar. Jag köpte den här, vad heter den? Den andra kikaren. Det var rea på kikaren. Vi har plockat sju, plockat sju. Så vi har plockat sju. Plockat sju i morse. Och så är det så att sova. Här är den. Folk ska lyssna och säga. Jag har tre sådana orkar. Där uppe. Fint sådana orkar. Vad som menar. Orange är fint. Så.
Torr. Orange är fint. Orange är fint. Pompadour. Vita frisyr. Upp på hästhället idag! Upp på hästhället! Du jävlar på hästhället idag. Tappa min hatt också. Tappa min hatt också. Här. Tappa min hatt. Waypoint now, sir. Tell it, say. Think I got it wrong. Tillbaka igen då.
tillbaka igen till Valentine. Oh, running Valentine. Jag försöker men det går inte att göra någonting. Outfits. Där, no outfits. Här, men det här. Det funkar. No outfits. No outfits. Ja. Bandit mask. Så finns det här. Codes. Inte den där, inte den skjortor. Jag skubbar mig.
pants. Hair pants. Pants. Not Lena. Schoolboy. Good at school. Forget the bathroom. It's good. He does an hour. Good. Good now. Good day, good. Good job. I'm gonna have a good day. Oh. Test around. Yes, right. Hey. Okay. Oh, no, no, no. Hey there. Top of Who's that?
far. Ты хоть там ты говоришь? José. Fica assim que tu vem, mano. Fica assim que tu vem. Springa e vaga, mano. Pero justo ahora.